Nej men tjolätt, jag flädring på i mina godingar och välkomna tillbaka till kanalen. Välkommen till kanalen om du inte varit här sedan gammalt. Och ni vet att alla knappar och sånt sitter, va? Kanon! Nu har jag varit borta en liten stund, va? Men det är för att jag har haft semester. Och då har jag velat ta semester fullt ut. Även fast det är en video jag gjort under semestern. Den senaste. Hur som har vi? Idag tänkte jag skulle berätta om en grej som jag har haft i huvudet att jag ska berätta skitlänge. Men det har bara inte blivit av, för jag har glömt bort det. Och så hela tiden kommer på en ny idé som jag ska göra. Men nu blir det så i alla fall. Som ni ser i tid ska jag berätta om hur jag slutade röka. För att grejen är att jag startade ju min YouTube-kanal när jag redan hade slutat röka. Så att jag någonsin har rökt har aldrig kommit till eran kännedom, va? Men jo, jag har varit storrökare en gång i tiden. Jag drog ett stort paket cigg om dagen. Alltså 20 cigg om dagen. Alltså jag var en så pass rutinerad rökare att jag till och med vaknade en 2-3 gånger per natt av att jag var röksugen och gick upp och rökte. På den nivån var det. Och grejen är ju så här att jag slutade inte för att jag ville sluta, utan det var min nyfikenhet som gjorde att jag slutade röka. Och då tänker ni, what the fuck, vad menar du? Don't you worry, I will tell you. För så här är det, va? När det dyker upp nya, häftiga grejer på marknaden, så blev det så här, oh, det där måste jag testa, fan vad fränt. Och det här var ju då 2013, när de första e-ciggen kom till marknaden, när det började blåsa upp här i Sverige. Och jag tänkte då, fan vilken frän grej, det där måste jag prova. Så jag beställde hem och testa. Och då var ju typ likvärdigt mycket nikotin i dem jämfört med vanliga cigaretter. Och jag märkte då att, fan det här räcker ju. Höll jag på med det här? Vipar, som man säger idag. Så behöver jag ju inte röka cigg. Och det här är ju bättre alternativ än alla giftiga får i mig via tobaksröken. Så gick jag över från cigaretter till e-cigg. Bara av ren nyfikenhet. Och jag märkte att det här funkar ju. För jag får ju ändå i mig mitt dagliga nikotin. Men efter ett gängtids användande, jag minns inte hur mycket jag använder dem en bra stund. Men till slut så märkte jag att, för grejen är att jag har ju även astma, va? Och för att förklara, när du har tänt en cigarett och håller den stilla, den röken stiger. Men när du har puffat ifrån en vape och bara håller den så, slash låter bara röken försiktigt trilla ur munnen, typ som när du tar ett munblås och bara låter röken trilla ur munnen, om ni fattar vad jag menar, så sjunker den röken. Så den röken är ju väldigt mycket tyngre än vad cigarettröken är. Vilket jag märkte. För att jag är som sagt var astmatiker också, va? Så jag blev extremt tungandad. Märkte att jag behövde ta min astma med medicin mycket oftare än vad jag behövde göra innan. Så jag insåg att jag var tvungen att sluta med dem där. Men kruxet är att då hade jag varit borta ifrån vanliga cigaretter så pass länge att jag kunde inte gå tillbaka till vanliga cigg. För att bara jag tog ett blås så hostade jag tills jag nästan till höll på att spy. För att mina lungor var inte vana med den röken längre. Så det gick liksom inte. Så jag bara, fuck, måste göra något annat. Så testade jag att köpa sån här nikotinspray. Och den sprayen tyckte jag var åt helvete för stark. Och minsta lilla den kom för bak, det var någonting i den sprayen som triggade mina kräkreflexer. Så att jag höll på att spy så fort den kom lite för långt bak. Fuck, jag har tårs i ögat. Så i alla fall, sprayen funkade inte. Nej. Köpte nikotinplåster. Funkade inte heller. Jag bara, hej, vad fan ska jag nu då? Kör nikotintuggummin. De funkade, skitbra. Men det var ju ganska många tuggummin om man tugga om dem, va? Så att det har varit ju svindyrt. Väldigt mycket dyrare än vad det var att faktiskt röka. Och det är ju liksom, var ju inte målet. Eller jag hade liksom inget mål överhuvudtaget, utan det var ju liksom min nyfikenhet som startade det här. Jag hade varken mål eller motivation till att sluta röka, utan det bara var någonting som hände under processens gång för att jag inte kunde gå tillbaka till vanliga cigg. Men var det någonting jag hade i huvudet i alla fall, så var det ju kostnaden. Så kan jag hitta något substitut som jag kan köra istället för vanliga cigg som är hälsosammare. Men att jag ändå fri med nikotinet som är jävligt mycket billigare. Mm. Och nikotintuggummina platsar inte på den listan, för det var nästan dyrare än att röka i längden. Eftersom man tuggar så mycket. Och de där paketen är inte billiga. Och det var då jag hittade och gick över till Sonic portionspåsar. Alltså det är som prillor, snuspåsar, fast det är enbart nikotinpulver i. Ingen tobak, inga sådana gifter, bara nikotin. Och de där testade jag ju. Och jag märkte att fan, det här funkar ju skitbra.
Så jag körde med dem ett bra tag hitan ditan. Gärdigt länge. I ett gäng år, kan jag tillägga. Men sen så hade jag problem, återkommande problem under den tiden, va? För från början, vad jag vet, så fanns det bara Sonic när de kom på marknaden. Och de fanns att köpa på apoteket. Men vart eftersom så dök det upp fler och fler märken som tillverkade tobaksfritt snus. Men från början så, vad jag visste, så fanns det bara Sonic-doserna som man kunde köpa på apoteket. Och utav dem så fick jag ganska ofta sår under läppen som man kan få av vanlig snus. På grund av att själva påsen var så pass hård och kanterna var vassa så att de skavde på tandköttet liksom. Och så bytte jag till ett märke när jag såg att det fanns fler märken på marknaden. Så bytte jag till ett märke som hette On. Och de körde jag också med as länge. Och de tyckte jag om skitbra. Och numera så kör jag med de här. Och nu är det säkerligen folk som kommer ge mig skit för att jag marknadsför nikotinprodukter. Men jag känner att det spelar ingen roll, för du måste ändå vara 18 för att köpa skiten. Precis som med vanliga cigaretter. Och visst, jag är fortfarande nikotinberoende. Men jag är fri från tobaken. Och alla andra gifter som tobak har. Jag får bara i mig nikotin. Det är det enda. Och det enda det gör för kroppen i princip att det är blodtryckshöjande. Men det är ingenting som påverkar mig på ett negativt sätt. För att mitt blodtryck ligger numera på en stabil nivå. Jag har problem med lågt blodtryck förut. Så jag är snarare rädd att om jag slutar med nikotinet helt så kommer mitt blodtryck att sänka. Så jag kommer behöva gå tillbaka till och äta mina blodtrycksmediciner igen. Och det har jag ingen lust med. Och det här är också ett jävligt mycket billigare alternativ. För förut, om vi ska jämföra från när jag rökte, va? Så la jag 1200 spänn i månaden på cig. Nu lägger jag endast 370 kronor i månaden på nikotin. Och jag har hållit mig borta från rökningen i 8 år. Jag feströker inte ens, för det kan jag inte. Som sagt, tar jag ett blås av en vanlig cig så hostar jag tills jag nästan till spyr. Så är man som precis som mig och har väldigt svårt att sluta röka. Jag hade aldrig klarat det utan dessa övriga nikotinprodukter. Och liksom, själva, många har ju problem att sluta röka på grund av vanan där man håller på att hålla något i handen. Det har aldrig någonsin varit ett problem för mig, utan jag har hela tiden bara mentalt haft det där fysiska beroendet, inte det mentala beroendet. Jag ville bara få in mig nikotinet. Men i vilken form eller hur? Det bekommer mig inte, så jag hade inte det där psykiska beroendet av just cigaretter. Så jag hade inga problem att byta till en annan nikotinform. Som är, som sagt, var giftfri från kära och alla andra kemikalier som finns i vanligt tobak och snus helt enkelt. Så ja, jag är fortfarande nikotinberoende, men jag har varit rökfri i 8 år. Okej? Okay? Så jag vill väl mest göra den här videon för att jag vet att väldigt många som röker går och tänker fram och tillbaka om man ska sluta röka. Men att de gör aldrig det för att de fixar inte abstinens och hitan i ditan. Många har i mindsetet att de måste bara sluta helt tvärt med allting. Och därför så blir det att många skiter i det och fortsätter att röka. / snusa. Och är det så att man känner att man skulle vilja sluta röka, men att testa att göra det på ett sätt som faktiskt funkar och inte bara sluta tvärt. För det vet ni som är vana rökare att det funkar inte för så speciellt många. Det krävs ett extremt stark psyke för det, en extremt stark vilja för att göra det. Och jag, som sagt, från början hade varken viljan eller motivationen till att sluta. Så därför är det här ett alternativ som funkar för mig. Det är inte speciellt dyrt, jag får fortfarande i mig mitt nikotin. Men jag får, som sagt, inte i mig alla andra gifterna. Jaja, jag har redan gått igenom det där. Så det vet ni redan. Så är du en sån som vill sluta röka, men du känner att du har inte den mentala kapaciteten, viljan, styrka nog att kunna sluta tvärt helt. Utan någonting. Testa det här. Det finns alltså hur många märken och grejer som helst i olika smaker och bla bla bla. Det är fortfarande ett mer bättre, hälsosammare alternativ än vanlig tobak med alla dess gifter, va? Så även att det inte innebär att sluta med nikotin helt och hållet, så är det, som sagt, va? Fortfarande ett väldigt mycket bättre alternativ. Och där finns det fasen ingen som kan säga någonting om, va? Så, nu har ni koll på läget på det, va? Så tänkte jag bjuda på en liten annan life update. För jag har ju nämnt i tidigare video i den där vad fan jag håller på med, som videon heter. Där jag berättar att så småningom så kommer min exman som fortfarande bor hemma flytta ut, och då kommer det bli fler videos. Men då när jag spelade in den videon så visste vi ju inte när, för att han hade inte hittat någon lägenhet eller så då än. Men det är så att han har hittat en lägenhet och han kommer flytta det här månadsskiftet. Alltså ganska snart. Så från och med då och framåt så kan ni räkna med att det kommer komma lite fler videos, va? Jajamän. För då kommer jag ha hela nätterna för mig själv.
och spela in hur mycket jag vill, när jag vill, hur jag vill, vad jag vill, etc. va. Så ni kan ju ta och förvänta er en del nattvideos framöver. För det är då jag har mina energitoppar. Det är då jag är som mest. Woohoo! Jag kan få lite nattliga ryck för mig, va. Få fram och ställa mig baka sockerkaka klockan 2 på natten. Eller baka bullar. Rent av göra en 3-liters middag. För jag är ju som sagt så en nattmänniska. Och nu kommer jag ha all tid i världen och möjligheter att utnyttja det. Tror det. Så nu får vi ta och hörs och syns i nästa video helt enkelt. Så får jag tacka för att ni kollade på denna. Love you! Bye bye!